här känns jättelyxigt att jag får presentera de här två damerna. Jag kommer från litteraturfestivalen förstås. Jag, Lena Andersson, författare och journalist, ska samtala med Karin Parrott Jonsson, dramatiker, regissör. Ingen har väl kunnat undgå Egenmäktigt förfarande, Lenas roman som blev Augustprisnominerad 2013. Det som inte händer bara nominerad, liksom... inte bara nominerad. Du. också då, med anledning av det här. Förstås Augustpristagare. Det som händer om några dagar, rättare sagt den 11 september, är att det är urpremiär på Egenmäktigt förfarande på Uppsala stadsteater. Och vi ska faktiskt diskutera nu roman kontra pjäs, kan vi väl säga. Och jag tror att de här damerna har lagt upp det här som en liten intervju. Vi lyssnar och ser. Välkomna. Tack. Ja, tack. Okej, det är alltså jag som är författaren till boken och det är Karin som är regissör till pjäsen med samma namn. Så vi tänkte göra så här att jag vet ingenting om hennes arbete egentligen. Så vi tänkte göra så här att jag ställer frågor och undrar vad hon har gjort och hur hon har tänkt. Så får hon svara mig och er. Det var så här att i februari 2014 så var jag i Luleå. Boken kom ut i augusti 2013. Det här var ett halvår senare. Jag var i Luleå och skulle prata om boken. Karin, du råkade väl vara där och jobba på Norrbottens teatern, va? Yeah. Och efter framträdandet så gick jag och arrangören ut och åt middag. Och Karin var med för hon kände arrangörerna. Och frågade, tror jag, var det inte så att du frågade mig om du kunde möjligen kunna få tänkas göra den här på scenen? Sondera möjligheterna för att få göra den på scen. Ja, historiken är den att det var då det avgörande ögonblicket, om man kan säga så, kom. Men jag hade ju läst boken redan i oktober då när den kom. Eftersom du tillhör en av mina stora favoriter och har gjort sedan några år tillbaka. Så att när jag hörde att du skulle skriva en bok om passionen blev jag väldigt... Oj, tänkte jag. Lena Andersson och... Sa jag det innan att jag höll på, eller? Nej, ja, det är sånt. Vet man, Lena, att du... sånt vet man. Man lyssnar i alla fall... Så kom du ut med boken och jag köpte den samma dag, tror jag. Kastade mig över den. Sträckläste den som så många andra en eller två dagar. Tyckte det var helt fantastiskt. Rekommenderade den till alla mina vänner. Och då uppstod också det där som är ganska vanligt att, eller med bra litteratur, att det blir diskussioner. Och det här vet du väl, har hört hur mycket som helst, att man tycker den är för jävlig och den är rätt och den är fel och den är si och den är så. Så det var ju väldigt laddade samtal som följde med den här läsningen. Jag hade ingen tanke på att göra teater. Det fanns inte någonstans i mig. Det förstår jag. Jag såg då ingen teater i den här boken. Men... Och därför jag tror att jag var liksom förblindad faktiskt av det litterära. Jag tycker att historien i sig, visst, passionshistoria, men det är ju språket och det är hur du dissekerar kärlekens mekanismer som upptog mig fullt. Så det fanns inte teater i det. Men den kvällen som du nu refererar till, så hamnade vi hade ett väldigt roligt samtal tycker jag, och så hamnade vi i det här med väninnekören. Som ju är ganska vanligt också, att man börjar diskutera väninnornas roll. Som lägger sig i och tycker
att hon uppför sig rätt eller bra eller allt det där. Och jag tycker det är en väldigt stor portion humor i det. Jag tycker det är väldigt roligt, och inte minst för att man känner igen sig så mycket. Och så satt vi där och så hörde jag liksom bara det här kören, väninnekören. Ja, men det är ju som ett grekiskt drama. Ja, men det kan ju vara nonna som går in och säger nej, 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 nu får ni lägga av eller varsågod och så vidare. Och då fick jag faktiskt, medan vi satt och pratade, så det hände precis där. Och det är ofta så, jag har gjort en hel del från jag gjorde en föreställning om Majken Johansson för några år sedan som blev väldigt uppskattad och omtalad. Och då hade jag läst Karin Hartmans biografi och antologi med Majkens dikter. Och var också helt uppfylld och satt och pratade med Agneta Pleijel som en god vän till mig. Och liksom uttryckte min stora beundran för Majken Johansson. Hon såg ju liksom att jag var kär. Mm. Ungefär som Ester Nilsson när hon snackade om Hugo. Och då så sa hon, ja men gör teater. Aldrig, sa jag. Så jag tror liksom att det är någonting, när jag blir så där fast så måste jag först ta avstånd. Och sen så kommer liksom bejakandet. Och det hände den kvällen. Ja. Jag ringde sen Kerstin Wixe. Eller mejlade som var på som arrangören där vid Luleå. Och bad att få din mejladress. Och så skrev jag till dig. Och du sa, det låter roligt. Ja, just det. Du skrev också ett liten handskriven lapp. Jag lovade att skicka. Då höll jag på att skriva utan personligt ansvar. Uppföljaren som redan var långt gången när det egenmäktigt förfarande kom ut. Så jag lovade dig att skicka den. För jag trodde du skulle egentligen passa ännu bättre för den. För vi pratade lite om olika livserfarenheter och sådär den där kvällen. Så att jag fick din adress och du skrev på lappen en sak som jag sa, vadå fan, sa jag. Varför skriver du fan här? Nej, jag är fan. För att jag skulle veta vem det här var då. Så att jag skulle minnas det när jag såg den här lappen. Och så lovade jag att skicka den här bok så fort den kom ut. Och när den kom ut var du redan igång med det här arbetet. För då hade du fått kontakt med Uppsala stadsteater. Eller fått löfte om att göra där, va? Mm, de blev intresserade. De blev intresserade och du började skriva manus. Och jag sa omedelbart att du får göra precis vad du vill. Ja. Jag lägger mig inte i. Ja. Så Lena har var det bra eller dåligt? Var det bra eller dåligt tycker du? Ja, jag tycker för det första att det är så himla generöst. Och respektfullt faktiskt och inte helt vanligt att författare vågar detta. Jag tror att det som helhet har varit väldigt bra. Jag tror också, jag tror det ska vara antingen eller. Jag tror antingen gör jag det eller också gör du det. Ja. Och om jag ska börja dutta lite och komma in här och där, alltså det får bli ett nytt verk på något sätt. Ja. För teatern är någonting annat än en bok. Det är verkligen en annan konstform helt och hållet. Det är ett rum, det är skådespelare, det är en annan dynamik. Jag är en textmänniska rakt igenom. Mm. Jag kan nog se efteråt saker på, i rummet och tycka, men jag kan inte se det innan. Så att det var självklart för mig också, inte också av nödvändighet. Jag skulle inte haft tid, men det var inte naturligtvis huvudskälet. Men, så alltså, vad har du gjort då? Jag har alltså, inte läst, jag har fått läsa en replik som i somras för att du ville ändra på den lite. Ja, det var en pytteliten sak bara. Som vi har ju haft i vår ensemble. Såklart många spännande samtal, inte minst om det som jag tycker är en stor styrka i boken, det är de filosofiska resonemangen. Så de har jag inte väjt för alls. Bra. Det är syfte, alltså utan dem hade jag inte skrivit den här boken. Nej, alltså, historien är ju Harlekin om jag säger så. Ja. Så att det måste till något mer för att det ska bli en bok värd att ge ut. Och, ja. Och för mig, alltså det här med dramatisering, alltså själva ordet för mig låter så tungt och stort på något sätt. Därför att vad jag har gjort, jag tror att det är ett annat ord som skulle passa bättre. Och det är scenisk adaption, faktiskt. Ja, ja.
Därför, varför skulle jag ändra på något här eller dramatisera liksom? Och jag har till och med tagit, alltså jag tittade här nu, jag har ramlat. Men jag tittade innan, för jag har lagt undan boken nu när jag arbetar. Mm. Jag försökte liksom komma ihåg hur det var, hur började jag egentligen skriva det här? Och så typ, hur gör man? Ja. Hur fan gör man? Det undrar jag också varje gång jag ska skriva alltså, det är ungefär som man frågar dig, hur gör du när du sätter dig ner och skriver en bok? Man kan ju inte svara på det. Utan man har fått någon sorts ingivelse om att det går och att det är någonting man vill. Och sen sätter man sig, och det är på något sätt väldigt taffligt i början. Och jag tror att det är många som vill skriva, kommer aldrig över den tröskeln, därför att man känner sig så dum liksom. Blev det bara två rader och sånt, va? Det känner du väl igen? Det är helt sant. Jag brukar ju säga att författare är de som fortsätter. Ja. Fast det är dåligt. Precis. Precis. Det är ingen annan skillnad på något sätt. Alltså, i början är det inte bra, kort sagt. Precis, och jag kände mig jättedum när jag satte mig med en blyertspenna på balkongen i Malmö och liksom bara började så där lite och stryka i marginalen saker som jag tyckte skulle kunna bli dialog. Så började jag. Det här är en utmärkt dialog, det här är en ytter och så vidare. Och där är du ju teatralisk, för du har fantastiska dialoger. Jag älskar dialog. Och jag har inte ändrat ett dugg idag. Alltså jag är mycket förtjust i att skriva dialog. Ja. Och jag har noga studerat mina förebilder på den punkten. De är inte teatermänniskor. Jo, Norén skriver fantastisk dialog förstås. Ja. Alltså Per Rådström. I Paris, en kärleksroman. Det är så fruktansvärt bra dialog. Ja. Och Magnus Dahlström skriver enormt bra dialog. Ja. I sina romaner menar jag då. Ja, jag förstår. Han skriver även dramatik. Så att jag har verkligen studerat hur man skriver dialog och inte skriver dialog. Och amerikaner av högt uppburna författare, sådana som Philip Roth och sådana där, har jag lärt mig hur man faktiskt inte ska skriva. Mm. Det står så här, och det är ointressant. Alltså det är inte intressant att veta att han vet hur människor pratar naturalistiskt. Ja. Det är inte intressant. Nej. Det intressanta är rytmen. Tack, det är precis det. Alltså det måste stiliseras. Ja, absolut. Och det är där som, alltså dels är det rytmen som jag arbetar oftast som regissör då, med helhetsrytmen i föreställningen. Men sen också självklart rytmen i språket. Och sen är det ju inte bara det, utan det är ju att du har ett ord som du ibland använder, eller ganska ofta till och med. Och som jag hörde att du använde i det här soffsommarprogrammet från Göteborg. Aha. När du sa ordet sakligt, sa du. Mm. Och jag blev så jätteglad och rusade till mitt manus. Och där såg jag att jag vid flera tillfällen inom parentes har skrivit sakligt, sakligt. Eller hur? Ensemblen sitter där borta. De kan skriva under på det. Alltså att det är en precis dialog. Och det är, tror jag, vad vi längtar efter på teatern. Ja. Så jag har alltså icke gjort egna dialoger. När jag hade plockat ut med min lilla blyertspenna alla de här dialogpartierna, gick jag vidare på min balkong och tog ut alla situationer. Sen tog jag ut bilder som hade med fysisk gestaltning att göra. Så jag arbetade väldigt metodiskt liksom bara med att se vad boken innehöll. Sen satte jag mig ner och skrev ner utan att tänka på form eller dramaturgi alla de här partierna som jag hade valt ut. Och sen tryckte jag ut det. Och sen satt jag i princip och glodde på de här
texterna tills någonting började hända i mig. Så att processen är ju självklart lång och man vet ju inte var det ska sluta när man börjar. Mm. Och sen hade jag från början en mycket högtidligare idé. Det kom ju säkert från det där med kören och grekiskt och så. Att jag såg liksom det som ett Vergilius. Alltså jag såg det som en nedstigning. Jag såg i Narna-myten framför mig, som jag har jobbat en del med. Kvinnan som stiger ner i underjorden och sen kommer upp och har lärt sig att leva både i ljus och i mörker. Och alltså den här resan som hon gör in i sig själv. Så att från början var den, vad ska jag säga, starten mycket tyngre. Men så hade jag ett möte med dramaturgen på Uppsala stadsteater, Marie Hedenius, som uppskattade mycket som jag hade gjort. Men hon sa, hon visste mitt intresse för Inanna-myten och allt det där. Men liksom sa att kanske något så lekfullare trots allt. Det du själv pratar om, väninnorna. Och då, plötsligt, förstod jag när jag skulle börja. Så väninnornas lekfulla roll, eller ska snarare säga deras roll visavi det som händer Ester och Hugo, är sceniskt väldigt viktigt. Vi kanske ska... Du nämnde att ensemblen är här. Ja. Kan vi inte prata lite om karaktärerna? Jag skulle vilja då att Hugo och Ester kanske kan resa sig upp. Lars Väringer och Åsa Forsblad. Trevligt. Och kan väninnekören resa sig också? Ni är två. De är två totalt. Ja. Ja, fantastiskt. Och jag visste inte ens om vilka som spelar. Nej. Förrän idag, nu. Och jag kan bara säga, lysande. Lysande. Hugo behöver ju ha en viss tyngd, så att säga. Hur ser du på... Ester behöver ha en tyngd också, en annan sorts tyngd. Mm. Och jag ser genast att detta är på plats. Ja. Hur ser du på de här karaktärerna? Hur såg du på dem när du började skriva, jobba? Och hur valde du rollfigurerna? Det är någonting som jag ofta blir väldigt imponerad av när jag ser regissörer välja. Jag har jobbat med radioteater och... radioteaterregissören Magnus Berg har jobbat med en del. Hans val av skådespelare är sådär så att jag... Åh, hur visste du att det här var perfekt? Hur tänkte du? Där finns ju... Det är en kombination av intuition, erfarenhet och pragmatik. Ja, jo, jag förstår att det är en del pragmatik, men det finns ju ett visst manöverutrymme inom ja, den. Ja, precis. Nej, alltså jag känner... Lasse känner jag sen barndomen, höll jag på sig, men det är det ju inte, men det är väldigt många år sedan som vi sågs i Malmö. Vi är liksom sprungna ur den malmöitiska kulturmyllan, både Lasse och jag. Och han jobbade tillsammans med mig samma år han kom in på scenskolan faktiskt. Och det, om jag får sitta och berömma så här, alltså det finns faktiskt inte så många skådespelare, manliga skådespelare i Sverige som har alltså den här tyngden som du pratar om, manligheten. Du får hålla för öronen, alltså, och liksom flexibiliteten och charmen. Alltså jag tycker det är så viktigt i porträttet av Hugo att han utstrålar en generositet. Ja, visst. Det måste ju vara begripligt, så att säga, varför. Ja, alltså, precis. Och jag tror vi har pratat jättemycket om det. När vi kollationerade veckan innan sommaruppehållet så försökte vi verkligen hålla, vad ska jag säga, alla vägar öppna för de här personligheterna.
Och att det är väldigt tråkigt, inte minst gestaltningsmässigt, att måla in sig i ett hörn och säga att han är son och hon är son. Utan det pendlar ju hela tiden beroende på situationerna. Det som vi har kommit fram till, att liksom, var är den avgörande punkten? Vad är det som han gör som, alltså, om man inte moraliserar över hur människor uppför sig? Utan vad är liksom den djupa etiska problematiken? Och det är att han fördröjer beskedet. Exakt, ja. Eller hur? Verkligen. Alltså den, det är inte beskedet det är fel på. Va? Nej, det är inte beskedet det är fel på. Nej, precis. Utan hur han... Inte ens för Ester egentligen. Nej, exakt. Nej. Hon säger det också. Att om jag bara hade fått veta det så hade jag väl varit tvungen att hantera det. Men den förödmjukelsen som kommer av... Du skriver ju att han kastar ut köttben. Mm. Jag försökte att ha riktiga köttben på sen. Men det blev fel. Ja, jag förstår det. Ja. Metaforer som görs materiella brukar bli dåliga. Ja. Men jag ska tala om för dig att vår attributör, han var, när jag hade kvar den här idén fortfarande, för den tilltalade mig i sin absurdism. Ja, det kan man ju göra absurd sätt. Kan man göra. Verkligen. Då kan det bli bra. Så gick attributören, kom han glatt till mig på vårt produktionsmöte och sa: nu har jag hittat ett stort älgben. Det låg 100 meter från stugan. Och då var jag tvungen att säga till honom att sorry, vi har skippat det. Men så, ja, så jag har varit med för. Men hur gestaltar du köttbenen då? Men alltså det här med... För det är verkligen köttben, är köttben. Essensen i den här historien är köttben. Alltså, ja, alltså att förespegla någonting som man någonstans vet inte kommer att bli av. Ja. Att göra att någon hålls på halster är ju en slags tortyr då. I det här sammanhanget. Mm. Det är det som är problemet, som slutkapitlet handlar ju om hoppet. Ja. Alltså hoppet är ju det stora problemet. Det är vad boken handlar om egentligen. Ja, det är det. Vad hoppet gör med en. Alltså, verkligheten måste man hantera, det vet alla människor. Den kan man inte anklaga för allt möjligt. Men finns det ett köttben där, då har man skäl att ha hopp. Jag vill ju försvara Ester någonstans, att hon inte helt tappar sina... Hon har ju egentligen en förhöjd uppmärksamhet i båda böckerna, men kanske allt för grundad i hopp. Men hon har det här hoppet och det gör att hon kan göra såna här bedömningar som hon gör. Det är inte orimliga bedömningar. Nej, som någon läsare sa, det kunde ju ha gått bra. Ja, men det finns ju också i texten. Alltså jag tror Ester säger något liknande. När hon riktar sig till väninnorna. För mig finns det den mikroskopiska chansen. Eller hur? Det räcker. Åsa? Det är den mikroskopiska chansen. Mm. Och alltså på där tycker jag att hon som gestalt berättar, alltså historien är mycket större, om man så vill, än att det handlar om en passionshistoria som går åt helvete. Så frågan är om inte det handlar om hopp och alltså du har också om att skapa sitt liv. Alltså du har det i texten också i början, att hon klädde honom redan innan hon hade träffat honom, så älskade hon honom för att hon hade skapat honom inför sig själv. Så man kan också se det som att det handlar om att skapa sitt liv. Ja, men det intressanta är att det har många tagit fasta på, som visar då att hon liksom bara sker i hennes huvud. Sen stämmer ju han med hennes tankar i början. Alltså han vill gå ut och dricka öl första kvällen. Han reagerar ju precis som han ska på hennes skapade. Så att hon har ju rätt i sin skapelse, förutom att han sen visar sig ha drag som inte är så bra. Men fram tills de visar sig så är hennes skapelse i materiellt sett riktig. Mm. Alltså det hon tänkte att det var stämmer. Mm. Så det är snarare en mycket, mycket stark intuition för hur det mötet kommer att se ut. Ja. Sen att han inte lever upp till alltihopa inombords,
Men hela känslan i det kroppsliga är ju helt riktig. Ja. Annars hade hon gått därifrån och inte varit intresserad. Hade det visat sig vara fel hade hon ju... Så det är inte hennes idé om det här som när henne. Nej. Det ska man inte missta det här för. Nej. Nej, men det finns inledningsvis. Ja. Och det driver henne att våga möta honom. Det är därför det går så fort också, hennes känslor. De är väldigt, väldigt snabba. Snabba, ja. Så men de har ju kul. Alltså ja, de har kul, ja. De har ja. Verkligen ja. Kul. För ja. Vi kan ju inte skildra på teatern alla de samtalen som de... Det blir så tråkigt också. Och så gick de på den krogen. Ja. Och så gick de, de kan inte sitta där skådespelarna och äta och dricka scen efter scen. Utan det har jag ju fått hitta ett scenisk lösning. Ja. Men vi har pratat mycket om och försöker i de sekvenserna där vi visar detta. Att visa hur jävla kul de har. Ja, vad bra. Och då är det ju inte så konstigt om man blir förälskad. Jag menar, det finns inget bättre. Det finns inget bättre. Och han verkar lova. Så han gör ju verkligen såna här små kommentarer så att hon ska förstå att det finns en möjlighet. Ja. Jag vet varken in eller ut. Exakt. Ja. Säger någon jag vet varken in eller ut, då är han på väg att lämna. Jag måste tänka. Ja, men precis. Jag ska åka till Leksand och tänka. Det är självklart vad det betyder för en som är inne i det här. Och det är bara det där mikroskopiska hoppet. Det är ju bara en väninnekör och omvärlden som kan tycka att det är mikroskopiskt. Alltså ska du räkna bort det. Den som vars lycka hänger på det här hoppet räknar ju inte bort det naturligtvis. Det är ju helt enkelt olika. Är en, nu kan jag inte den utan till Åsa, du kan väl inte heller den. Men det här, ni som, för er är han likgiltig, den sekvensen där. Men för mig och för alla andra. Men för mig, det är inte så konstigt ni tycker att jag borde skita i honom. Därför han är likgiltig. Ja, men självklart. Ja, men för mig är det han ju inte det. Som är den stora skillnaden. Ja, det är därför det inte hjälper att ge råd i de här fallen. Och det är klart, väninnorna torskar ju hela tiden, i princip. Ja, jo. Jo. Det är lättare för dem att vara så att säga kloka, enligt läsaren då. De är ju till för läsaren. De är läsarens ventil för att man inte ska slänga boken i väggen. av irritation eller klaustrofobin. Ja, men det är därför som de är så tacksamma på scen. Därför att de också blir en spegel av en massa åsikter i publiken. Likadant som när man läser den. Så att den publik som kan säga som man hade utskaffat dig ett liv. Ja. Det är ju ganska vanlig reaktion. Ja, och det är ju, då förstår man att den här personen är inte intresserad av det här problemet. Nej, så måste det väl vara. Ja, så är det ju. Bara lämna den som samtalspartner. I just det här ämnet då. Får jag fråga, vad är första repliken? Ester är som människa. Ja, samma som i boken. Vem säger detta? Ester. Du säger det själv. Du är liksom... voice-over också. Ja, det är många olika skikt. Jag förstår, jag förstår. Hon kommer in alldeles själv på en scenyta som är en matta. Ja. Och säger, tar in publiken och säger detta. Sen faller hon, det är som prolog. Ja. Sen faller hon ihop och ligger och kvider på golvet. Mm. Sen kommer väninnorna in och säger så här långt. Ryck upp dig. Ja. Res dig. Så här långt har han alltså fått dig. Då är de lite som såna här grekiska vestaler liksom som kommer in där. Och säger res dig. Och så bryter vi fullständigt den dramatiken och säger ja, det började med ett telefonsamtal. Låter det? Intressant. Bra. Det låter intressant. Ja. Och som att man är också väldigt trogen. Ja, det låter som boken faktiskt. Ja, alltså, där vid lag är jag inte orolig. Nej, du ska inte vara det oavsett. Nej, men jag menar av att jag liksom, varför skulle jag göra om en av Sveriges bästa författares liksom, dialoger och ord? Det är oerhört lite som jag har ändrat på, men jag har gjort det möjligt för teater. Ja, just det. Och så. Du, vad är sista repliken då? Ah, det låter nytt. Jag skymtar den någonstans där. Hon är fri när hon blir av med hoppet. Ja, ja. Så är det ju. Eller de frågar henne. Ja. Blev du fri eller dog du?
Ah, ja, okej, just det. För att man skymtar den. Jag skriver ju där att man dör, när hoppet tas ifrån en så dör man eller blir fri. Eller når friheten, ja, precis. Men hon precis. Får den inte hips up. Nej, men hon måste ju få den för att sen kunna träffa Olof Sten. Precis så har vi också uttryckt det. Ja, hon måste ju bli fri för att kunna fortsätta det här. Mycket destruktiva men dock ihärdiga arbetet. Ja, exakt. Och jag är ju fast övertygad om att i livet måste man pröva många gånger för att det ska lyckas. Så att, de som lyckas första gången, de är så få. Så att det är inte ens något att räkna med. Kan du berätta lite snabbt bara, vad har du gjort tidigare? Har du gjort sånt här liknande förut eller vad har du ägnat dig åt för sorts teater? Jag brukar säga när jag får den frågan av världspressen att alltså, jag har alltså hållit på i, jag vägrar att säga 40 år för det verkar så mycket. Så jag säger 35 år professionellt som regissör och skapare av teater på olika sätt, inom fria grupper, inom institutionsteatrar, länsteatrar. Jag har varit chef för Unga Teaterns i Malmö, Stadsteaterns barn- och ungdomsteater. Jag var chef på länsteatern i Kalmar län, Byteatern, i 6 år. Det har visat sig så här när jag ser tillbaka på mitt liv att det mesta jag har gjort har kretsat kring kvinnoliv. Men det är inget som jag liksom, konstigt nog, har liksom uttalat så där för mig själv att jag ska bara syssla med. Men mina största uppsättningar har till exempel varit Lorca, Blodsbröllop, som har passionen. Det gjorde jag på Norrbottens teatern. Norrbottens teatern var under hela 80-talet min hemteater, kan man säga. Jag har också varit van vid att arbeta med dramatiseringar från böcker. Nu pratas det ju mycket om det i press och så. För det kommer ju andra uppsättningar som utgår ifrån populära böcker i höst. Och det kommer säkert att jämföras med vår uppsättning med Beckomberga på Dramaten och Knausgårds pjäs någonstans och så vidare. Det vill säga, är det bra eller dåligt? Är det en symptom på att vi inte har på tillräckligt bra pjäser och allt det där? Ingen aning. Jag kan inte svara på det. Utan jag gör det jag tycker är kul. Ja. Men jag har till exempel också satt upp Nässlorna blomma. Mm-hmm. En av de finaste böcker som finns, ja, tycker jag. Verkligen. På Norrbottens teatern också. Det blev väl så där. Jag tror inte jag var mogen då, men kanske jag hade kunnat vara det nu. Men det var intressant, för den föreställningen såg Sara Lidman och ringde mig och ville att jag skulle regissera hennes Järnkronan-epos som hon då höll på att dramatisera. Och jag sa, nej, det vågar jag inte. Det är too much för lilla mig, typ. Och då tyckte hon att, då sa hon, och jag glömmer det aldrig, på sitt mål, men Karin, man växer med uppgifter. Till skillnad från dig, Lena, så var hon närvarande i princip vid varje repetition. Och det var inte så lyckat att ha dramatikern hängande bakom mig hela tiden. Jag har prövat den varianten också. Det var inte lyckat då heller. Nej, så att det beslutet att hålla dig utanför är klokt. Sen kan ju du kan ju säga nej, jag gillar inte det, men så vart liksom. Eller hur? Det kan ju inte förstöra något, tror jag. Spelar ingen roll vad jag tycker. Jag är bara en åskådare i mängden. Ja. Jag kommer tycka var dumt sagt. Jag tror att jag kommer tycka att det är jätteintressant faktiskt att se dels vad du har gjort, alltså rent så här. Ja. För jag är väldigt intresserad också som du, hur gör man? Ja. Och jag är ofta väldigt fascinerad av teaterns lösningar. Ja. Det är så här, kan man göra så där? Ja, jag skulle ha släppt in ett bord och en stol och
Och så kan man bara, liten grej så där, så förstår man, där var ett bestick och där var ett bord. Yeah. Där var en tecknet för ätande eller någonting. Ja, precis. Och det är det vi håller på med nu väldigt mycket. Alltså för jag, som jag sa i början, att jag ser hela föreställningen som ett flöde, en rytm. Och inget får liksom vara i vägen för den rytmen. Och då, när man arbetar på en teater, så är det ju liksom övergångarna som är jätteviktiga. Jag vet inte om det är samma när man skriver, alltså från ett kapitel till ett annat. Jo. Det måste vara jätte... Ja, hela tiden. Alltså, var är läsaren nu? Ja. Det är ju det jag ägnar mig åt sista året av en bok. Alltså det är redigeringsfasen. Som är precis. Alltså läsaren, jag blir läsare av min egen text. Och känner, nej men det här vet jag redan, det kan jag ta bort. Alltså, det behöver inte stå här nu, för det stod det där. Alltså den rytmen är ju allt. Den är allt. Ja, den är verkligen allt. Det är det som, det är den rytmen som ger konstverket liv. Som gör att det blir fristående och allting. Och jag, alltså vi är i det redigeringsarbetet nu. Och det är så intressant för att Åsa hade något sånt. Just det. Ja, men det har jag ju redan sagt. Eller det förstår ju publiken ändå. Just det. Och då liksom... ja, men den, jag har tittat på det, jag sa under helgen. Jag köper det. Jippie. Därför att jag är ärligt talat väldigt förtjust i vissa av dina formuleringar. Och hur du... alltså jag säger om dig och min beundran jag har för dig, varför, när jag ska försöka förklara det, så är det, vill jag säga så här, därför Lena tänker alltid ett snäpp till, tycker jag. Alltså du ger aldrig enkla lösningar, utan du, istället så konkretiserar du det ett snäpp till. Och det gör på något vis att det är något som öppnar sig. Jag kan inte förklara det på något annat sätt. Och just de här meningarna som... Alltså Kill Your Darlings-varianten. Att det är ju ändå teater vi gör. Och publiken har redan förstått. Och då måste vi tyvärr ta bort vissa av de här underbara formuleringarna. Som jag vet att människor nästan skriver ut och sätter upp på anslagstavlor och sånt. För att... Alltså det är inte många som kan formulera livet på det viset faktiskt som du gör. Jag tyckte också det var så intressant det du sa i det här TV-programmet om att du är ordets ingenjör. Och jag tycker det liksom är så behövligt. Alltså vi behöver det tänkandet och vi behöver det jättemycket om inom teatern. Alltså att jag inte... tveka, jag säger titta vi är snart färdiga, att jag inte tvekar med att sätta ett filosofiskt resonemang om utilitarism och rättighetsetik på scen. Det är därför det behöver vi. Vi behöver ha samtal som ställer lite krav på publiken. Sen att vi försöker göra det som ett, alltså det är ju också, eller jag får säga, nästan erotiskt när de har den här filosofiska diskussionen. Det är tanken. Jag är glad att du har sett det. Det är verkligen erotiskt. Det är tanken. Erotiskt. Ja, för dem det är liksom hjärnornas kamp inbakad i erotik. Det är penetrationssamtal. Ja. Ja, det är det. Och vi har, och om du, för att jag skrev till Lena i somras och frågade om någonting som hade med den här filosofiska diskussionen att göra. Och då skrev du, oh vad roligt att ni tar det på allvar eller vad det var. Ja, vi har till och med haft en filosof från Uppsala universitet som har suttit och benat för oss att vi ska förstå skillnaden mellan utilitarism och rättighetsetik. Och det är till exempel det resonemanget, förutom att det är en dialog mellan dem, så är det ju oerhört intressant. Det är intressant. Jag hoppas ni valde rätt filosof bara. Det gjorde ni säkert. Ja, men det var nog en sån här neutral. Ja, bra, neutral. Precis. Så, efter detta så är det signering här nere för den som vill. Boksignering. Andra samtal. Samtalet kan gå vidare om man vill det.
Det ska bli otroligt intressant att se den här föreställningen. Hoppas ni tycker det också kommer dit till Uppsala från 11 september och framåt. Tack Karin för detta samtal. Det var väldigt intressant att höra. Ja, tack själv. Tack ska ni för att ni kom. Ja, tack. Tack, tack, tack. Tack. Ja, tack både Karin och Lena skulle jag vilja säga. Jag blev jättenyfiken. Jag har redan bokat biljett. Men jag vet för dem som är sugna och inte har bokat biljett så finns det ett specialerbjudande där nere. Där också Lena sitter och signerar boken. Ja, så är det. Varsin blomma till er från festivalen. Varsågod. Och varsin liten bok. Ungdomar har skrivit. Spöken är läskiga. Ja. Jag vet inte, det kanske kan vara någonting till kvällen. Resultatet av en skrivarverkstad som ägt rum här. Jättetack och tack damerna. Vi som klappar ner sen.